Nu är jag inomhus. Men om jag är ute i naturen och tittar upp, så ser jag moln och en blå rymd, om det är vackert väder. Men jag ser inga satelliter eller andra föremål som cirkulerar runt jorden hela tiden. Ingen av dem visar sig. Inte för mig, här nere på jorden i varje fall. Fast nu börjar en del av rymden bli en skrottipp. Runt jorden rör sig minst 1 miljon skrotdelar. Och det diskuteras nu om en rymdstädning. Ja, hur det ska gå till att dammsuga rymden, ja, det vet man ännu inte. Trots att rymden är oändlig går det inte att bara skicka iväg skrotet rakt ut och försöka glömma det. Musiken i min video har jag skapat.